Då säger vi hej till Johan Gustafsson. Hej Lisa. Tjena. Nu ska du prata om ett annat område. Du har varit med tidigare eller så kommer du vara med senare. Det beror på lite hur det är upplagt. Men berätta först, vem är du och vad jobbar du med här? Ja, men jag är ju chef här inne på kansliet. Jag är kanslichef över er 11 som är anställda här för att sköta att det är sköta fotbollen. Ja. Så enkelt är det. Precis. Och nu ska du prata om någonting som heter projektstöd. Och jag lämnar det nog där och så får du köra igång. Ja, men då gör vi som säger att då delar jag faktiskt min skärm med en gång med er här. Så ska vi se här. Där har vi den. Så. Projektstöd Västergötlands fotbollen 2020. Det var det som förut hette Idrottslyftet som nu har bytt namn och heter projektstöd. Det är en stödform som vi får uppifrån Riksidrottsförbundet som fördelar ut pengar till de olika specialidrottsförbunden. Och i och med att fotbollen är så pass stor som den är så har Svenska fotbollsförbundet fördelat ner x antal miljoner ner på sina distrikt och givetvis också då till oss på Västergötlands fotbollsförbund. Det luriga med det här i år, det kan jag säga med en gång då, det är att inne i Idrott Online där ni gör ansökningarna och även era återrapporter som vi kommer att återkomma till så heter det fortfarande Idrottslyft. Så det är någonting som ni får hålla isär när ni bättre söker det här som sagt. Projektstöd är lika med det gamla Idrottslyftet och ibland så florerar båda sakerna. Ja, om vi går vidare då så är det som så att alltihopa ansökningar och sånt det görs i Idrott Online när det gäller det här. Och det är ju RFs system. Det är pengar som aldrig vi får in i våran kassa utan vi ger en betalningsuppdrag till Riksidrottsförbundet när ni har ansökt om att få göra det här och vi har godkänt de här sakerna. Så är det Riksidrottsförbundet som betalar ut de här pengarna till er. Det anhåller en ansökan och det anhåller också en återrapport. Riksidrottsförbundet måste ju veta att ni har använt pengarna till det som ni ska använda dem. Och det med återrapporter är ett litet gissel för det får vi alltid påminna er om. Så egentligen skulle vi vilja att så fort ni har fått pengar eller gjort verksamheten så går ni in och återrapporterar de här ansökningarna ni har gjort. Det är mycket lättare att återrapportera dem samtidigt som man har genomfört dem för då kommer man ihåg vad man har gjort. Vad finns det för någonting att söka på i år då? Jo, det är som så här att i år och även nästa år, 2020-2021, så har Riksidrottsförbundet bestämt att den stora insatsen den ska vara mot ungdomar i åldern 13-20 år och få dem att stanna kvar i den organiserade idrotten. Och de har också bestämt att vi kan använda speciella utbildningsinsatser till att utbilda barn och ungdomsledare. Här på bilden har vi nu en grön kolumn och en röd kolumn. Om vi börjar med den röda kolumnen så har ni ju förut fått bidrag för lägeverksamhet, ungdomsdomarutbildningar som våra fotbollsutvecklare har kommit ut och hållit hos er. Och till och med för planskötarutbildningar har vi kunnat varit inne och gett er bidrag för. Men det får man alltså inte. Så det är ingen idé att ni kommer in med några sådana ansökningar. Utan i år så kommer det att vara i det gröna som ni kan hålla er. Och tittar man då på den som är den absolut största delen för er så är det föreningsutbildning där våra fotbollsutvecklare kommer ut och håller inspirationsträningar, tematräningar. Det här är ju för att inspirera både tränare och spelare. Men framförallt är det ju för tränarna för att de ska få en större verktygslåda och kunna utveckla sina barn och ungdomar med. Och vilket förhoppningsvis till syns och sitt leder till att man stannar kvar längre i den organiserade idrotten. Nu har vi också projektet Diplomerad förening där man kan ta kontakt med Lisa på kansliet och få en dragning om vad är diplomerad förening, vad är den här självskattningsenkäten för någonting, vilka dokument är det vi ska ladda upp alltihopa för att bli en diplomerad förening. Det är ett arbete som man genomlyser sin förening och får ett väldigt bra överblick av vad medlemmarna tycker om föreningen och hur föreningen mår. Och så kan man givetvis fortfarande också ha egna projekt så länge att det riktar sig emot ungdomar i 13-20 års åldern och får dem att stanna kvar och organiserade i idrotten. Då kan man ha egna projekt också. Det behöver inte vara de av oss som är föreslagna. Det finns det en del också som heter anpassa idrottsytor. Och där har vi varit att man ska köpa in då 9 mot 9 mål. Och
Här hade vi ju även förra året en sån drive där man kunde köpa in 9-9 mål och då var det först till kvarn som gällde och det var ju ett jätteövertryck på sökningar på det här. Så att i år är det som så här, ni kommer få söka och ansökningstiden den går ut den 15 juni. Då tittar vi på hur många är det som har sökt. Ingen insats för en förening kommer att vara mer än 8000 kronor. Skulle det vara som så att vi har fler sökande än vad vi har pengar till så kommer det ske en lottdragning. Och till skillnad mot sist då, så kommer vi att livesända den här via Instagram så att ingen tror att det är något fuffens med det här. Och sen har vi också tränarutbildningar då. Där får ni ut pengar och det är vi som betalar ut dem. När SISU eller fotbollsutvecklare, de som har hållit i utbildningen, anmäler in till oss att de här har nu deltagit i en utbildning så betalar vi ut pengar. Och förut så har vi ju varit förbehållna att ha det till tränarutbildning C. Men i år så är det till och med så här. I år finns det 5 stycken olika saker man kan söka på. Man får 750 kronor för en tränarutbildning C. Man får 1500 kronor om man har en ledare som genomgår tränarutbildning B ungdom. Och man får 2250 kronor om man har en ledare som genomgår tränarutbildning A ungdom. Målvaktstränarutbildningar, och det finns ju 3 kurser. CBA, det får man 750 kronor för den som genomgår det. Och sen har vi också en ledarutbildning för fotbollsskolan Lira Blågult. Och då är det just den utbildningen man ska gå som Svenska fotbollsförbundet har tagit fram i samband med fotbollsskolan Lira Blågult. Och det får man 500 kronor för varje sån ledare som genomgår den utbildningen när man har ledarutbildning för fotbollsskolan. Skulle ni ha några frågor i det här så kontaktar ni mig. Allmänna frågor på min mejladress johan.g@vestkotafotboll.org eller ni ringer 050 40 11 00, så väljer ni val nummer 1. Är det specifikt vad gäller ansökningsförfarande i idrott online och alltihopa, och eller om det är återrapporter, ja, då mejlar ni till Helena eller ringer Helena och ni ser ju numret där. Och är det som så att ni har problem med idrott online, inte själva ansökan utan det strular med idrott online, inloggning, behörighet och alltihopa, så är det ju inte det här fotbollens system. Vi har ingen möjlighet att hjälpa er där, utan där måste ni vända er till RF. Och där finns det ett telefonnummer som är öppet mellan 12 och 15 varje dag. Eller så kan ni också mejla supporten på idrott online. Ja, Lisa, vad tror du? Ska vi lägga till någonting mer? Jag tänkte kanske bara ett litet förtydligande där om de olika potterna vi har. Att de två första med 9-9 mål och föreningsstödet, att det söker man aktivt och gör en ansökan. Men tränarutbildningspengarna som man får per godkänd deltagare, de betalas ut automatiskt. Precis. Där behöver man liksom inte göra någon ansökan, utan vi får ju listor på alla som har genomgått tränarutbildningen. Och därifrån så betalar vi ut det till föreningen som de står skriven på. Så där behöver man inte göra någon insats. Ja, och det behöver man, för man behöver faktiskt återrapportera, Lisa, även på tränarutbildningarna som är föreningens. Det kunde vi ju göra förut, men det får vi ju inte göra. Utan även där måste ju föreningarna gå in och återrapportera faktiskt. Ja. Yes. Ja, nej, men då var vi kanske nöjda där. Och som sagt, hör av er om ni har frågor eller så. Så hjälper vi givetvis till. Precis. Tack för det, Johan. Ha det gött. Tackar. Hej.